Fuck, nu fick jag säga kondom på läppen. Oj. Vad fan gör du? Nej. Oh my god. Vad händer nu? Det går på henne inte nu. Oh, en bankastad. Jag säger det. Min väska klarar sig i alla fall. Jag heter på flygplan. Det ska vara så jävla jobbig. Jättebra! Alltså, du är riktigt irriterad. Du ska vara så jävla jobbig. Alltså, jag vill... Låt mig vara! Men alltså, tycker du? Gå ut då! Stäng av musiken! Stäng av musiken! Stäng av musiken! Sänk den! Tja, vänta, ni, hallå, har ni sett Fara? Jag får alltså du damm på dig. Det där kan... Tryck till din ögonfönster. Ja, du bröt inte så här när jag sa, du snor över hela sitt ansikte. Men då såg jag att de ska gå ut. Du kan gå ut. Var, ska jag gå ut från mitt eget rum? Ja, det tycker jag faktiskt att du ska göra. Alltså, den här improvisationen.